I Gamla stan en gammal stadsdel från Stockholm från 1500 och medeltiden tyckte jag var en väldigt lämplig plats för att visa premiären till Artotek läkeredskapen. Dessutom vi befinner oss i en källare, en underground från medeltiden. En slags kommunikation från dåtiden, nutiden och framtiden. Det tycker jag var givande. Jag gillar kontraster, jag gillar balans, jag gillar komplement. Det är det som gav mig intresse att visa de alster här i Gamla stan. Både gammal och nytt. Det som är nytt idag blir gammal så småningom. Och det ska hålla i flera hundra år förhoppningsvis. Artotek, läckskulptur, konst och teknik. Lek, säkerhet, miljö. Det är svårt, nästan omöjligt för många. Men för en konstnär ingenting är omöjligt. Konst och teknik går att sätta ihop. Lek för de vuxna och lek för barn. Alla har rätt att leka. Man ska leva fint och man ska leva gott. Man ska skratta, man ska röra på sig. Man ska till och med jämföra sina åsikter. Tycker du om den här skulpturen? Nej, jag tycker det är lite konstigt. Nej, jag tycker den är jättefin. Det ser ut som en rymdskepp. Det ser ut som en katapult. Kan vi prova den tillsammans? Det är bra. Tillgänglighet, pedagogisk kvalitet, miljö och säkerhet. Väldigt mycket att ta tillvara samtidigt. Komplex genom konstruktionsritningar, konstruktionsberäkningar, materiell hållfasthet och många aspekter som man blir redan trött i förväg innan man ger sig av. Som ni ser här, fallhöjd, fallutrymme, säkerhet, avstånd, monteringsanvisning, köstenanvisning, enligt europeiska säkerhetsstandard 1176 och 1177. Det är tekniken. Tekniken genom säkerhet, tekniken genom materialval, tekniken genom utförande, tekniken genom skötsel. Säkerhet, avstånd ska vara 1,5 meter runt omkring läkeredskapet. Det är för fallhöjd för att vara säkert att man stöter inte mot någon annan. Tekniken också, det är genom de 3D-grafik eller de konstruktionsritningar eller de beräkningar. Allt det här är teknik. Men för att det ska vara optimalt ska vara ett konst och teknik samarbeta, sammansvetsas tycker man. En konstruktionsritning ska inte vara tråkigt. Den ska vara levande, personligt, som har karaktär och tydligt. Det ska ses som verkligheten. Lika en skiss som man gör, en stilleben som man gör. Det ska vara också känsligt in i skugga, känsligt i linjer, känsligt i proportioner. Då är konst och teknik sammansvets. Likaså med fundament. Det som syns inte, men ändå är viktigt i dessa sammanhang. Det som är fram eller det som är bak. Det som är skugga eller det som är ljuset. Det här är en komplement, det är en balans. Det är sammansvetsning också av något slags. Allt det här ska vara jobb. Inte bara konst, inte bara teknik. Här finns lite grann av materialet, tjockleken. Det rör 5 mm tjock gods. Skulle tåla en pansarvagn eller en motorcykel eller en fyrhjuling som skulle försöka krossa den. Det kan de alltid försöka. Det här är för halkskydd och det ska finnas här på trapporna. Det här minskar slitage. Finns det många barn, då blir det väldigt snabbt utsliten. Lägger man in halkskydd, då skyddar man färgen också. Några år framåt.
kanske världsrekord. På 1800-talet hade man gjort beständiga lekparker och lekbänkar. Och fortfarande idag i Paris, som i Barcelona, som i Visterna, de finns kvar sedan 1800-talet. Och människor respekterar dem. De blir inte förstörda. Det som blir förstört är det som är ful, som man tycker inte om. Det som man tycker om, då bevarar man den och sen man tar hand om den. Dessutom sina barn har gemensamma upplevelser från de här platserna. Och det tror jag kan gott och väl föräldrar dela med sig av trevliga erfarenheter. Men för det krävs en gedigen konstruktion. Tjocka och stora betongfundament gör att det blir väldigt stabilt i marken. Och då blir risken att det går sönder minskar. Nu för tiden de leksaksleveranser kanske använder sig av material som är billig, tunt och kanske kan man byta varje 2 år eller 50 år. Det här hoppas jag kommer att hålla i flera 100 år i framtiden och hoppas att alla olika generationer kan ha någonting att prata om det i framtiden. Lika som konst. Konst är för evigt och det tycker jag är viktigt.